Jag åker till Danakil Depression i norra Etiopien. Djupt inne i Afar-regionen. Det här är en av jordens mest extrema platser. Här hittar man världens högsta genomsnittstemperatur, nästan inget regn och ett landskap som i stort sett beskrivs som helt obeboeligt. Under 3 dagar ska jag tillsammans med min guide och ett gäng andra turister bila genom dessa ödesmarker. Målet är att nå några av Afars mest mytomspunna platser, som den aktiva vulkanen Ertaale. Satan, kolla på den här skiten! Saltsjön Asale och svavelkällorna i Dalol. Jag tycker det ser helt sjukt ut. Här snackar vi att vara på en annan planet. Herregud. Just det, nämnde jag att detta är världens varmaste plats. Alltså värmer mig och svettas som fan. Spänn fast er för mitt hetaste avsnitt hittills. Welcome guys to Gateway to the Hill. Om ni tycker om mina äventyr får ni gärna gilla, prenumerera och lämna en kommentar. Ja, vi har nyss käkat frukost. Suttit och svettat som fan. Klockan är 10 typ. Riktigt varmt. Och nu ska vi bege oss ut mot öknen, kan man väl kalla det. Alltså det är så jävla varmt redan. Och så ser man folk gå runt så här mitt ute i landskapet här i tofflor och traditionella kläder på sig. Men det ser så sjukt varmt ut när de går där. Ja, hur galet det än låter så finns det folk som har trotsat torkan och hettan. Det här är Afars nomader. De har lyckats överleva här i tusentals år och utgör faktiskt en majoritet av regionens invånare. Man såg dessa nomader typ överallt här, men så fort vi började närma oss vulkanen Ertaale försvann i stort sett alla tecken på liv. Nu har verkligen landskapet skiftat här. Vi har gått från öken till vulkaniskt landskap. Det är verkligen svarta stenar överallt man kollar och stora svarta berg. Min guide Tesfa berättar att Afar-regionen är en av världens mest vulkaniska platser och att marken här är formad av hundratals utbrott genom historien. Så jävla svårt att ta in att allt man ser här är stelnad lava. Det ser bara ut som klippor typ om man inte kollar så noga. Aldrig åkt på en sån här väg, men bara nu, alltså jag kollar här och så bara fortsätter vägen hur långt som helst och så är det kolsvart på båda sidorna. Otroligt unikt. Efter flera timmar på dessa ödesvägar börjar vi äntligen närma oss vårt otroligt lyxiga läger som låg precis nedanför den aktiva vulkanen Ertaale. Sleeping room where? Oh, right. Outside here. And the bathroom? Bathroom open air. Open natural air. one. Open air. And the bar? But it's closed one right now. All right. Ja, här är vårat camp för natten. Köket bakom här som sagt. Det blir inte så jättekallt på natten så man kan bara sova ute rätt på backen. Så det är det vi kommer göra. Assalamu alaikum. How are you? I'm good. Här träffar jag George Bush. Och nej, det är inte USAs 43:e president, utan en kille som bor här som av någon anledning har fått det smeknamnet. Han bjuder på massa insikter om livet här. Bland annat berättar han att många inte ens vet exakt hur gamla de är. Bush sägs själv vara någonstans mellan 29 och 39 år gammal. Han visar mig också hur man kan borsta tänderna med en pinne. Is it all you use? Yeah. No toothbrush. Only this. Det här är en tradition som har gjort att afarerna ofta har nästan helt kritvita tänder. Och på tal om det, i vissa kretsar här anses det vackert att slipa framtänderna tills de blir spetsiga. Tror att
Här är vulkanen som man kan gå upp i och gå upp till och förhoppningsvis se lite lava. Stannade efter gruppen lite. Det är helt, förutom man hör våra steg när folk går, så är det helt tyst och bara tomt här bakom. Om man lyssnar riktigt noga så kan man höra vulkanen med. Sjukt häftigt. Jävlar. Vi kommer till toppen här nu. Man kan ändå faktiskt se någonting. Det är fan vad häftigt. Här tar vi våra första steg på den stelnade lavasjön och jag slås av insikten att det enda som står mellan oss och flytande lava är detta knastrande lager med gamla utbrott. More new. Oh, This jävlar! one is more new. Just only around 2 weeks old. 2 weeks old! Yeah. This one is new. You're just kicking it. Just 2 weeks old. Jävlar vad coolt! Ja, där får vi ändå en tydlig påminnelse om att vi just nu står på en aktiv vulkan. Men det stoppar oss inte från att ta en närmare titt på flammorna. Welcome guys to Gateway to the Hill. You know, Erta'aliminis, it's Gateway to Hell. This one is permanently active since 1965. Ja, som Tesfa sa så kallar lokalbefolkningen Erta'ale för helvetets port. Och man fattar ju vart smeknamnet kommer ifrån. Satan, kolla på den här skiten! Fy fan! Nu står vi här i Mordor känns det som. Aj, jävlar! Även om inget utbrott är på G finns det flera risker med att stå så här nära öppningarna. Till exempel kan man få en rejäl pust svavelgas i ansiktet. Det kom värsta pusten med jävla rök. Alla jävlar vad vi sprang bort. Fy fan vad det känns i lungorna. All right, we gotta go. Fy fan. Jävlar vad det bränner till alltså. Ja, nu ska vi ge oss av. Ja, trots vulkanens attack mot våra lungor hade vi definitivt inte fått nog. Så redan nästa morgon var vi tillbaka. I dagsljuset får vi se allt ur ett helt annat perspektiv. Kanske var glöden och lågorna till och med vackrare på morgonen. Men det var inte det som stack ut här. Istället var det soluppgången som stal showen. En helt fantastisk soluppgång som förstärks av att man går runt på stelnad svart lava här. Vilket ställe man är på. Man upplever inte så många såna här soluppgångar i sitt liv. Ja, vi är på väg mot den här spottande gasmaskinen. Den här lilla sprickan i kratern, eller ingången till kratern, jag vet inte vad man ska kalla dem här. Den låter hela tiden och bara spottar ut sig gas.
Och med tanke på hur det gick igår så vet jag fan hur det kommer vara när vi kommer nära. Men man är ju ändå nyfiken och vill ta en titt. Jävlar, det låter mycket. Helt gult omkring mig. Att stå här och lyssna på den här bjässen, att bara kolla ut över lavahavet och när man stod där igår bara framför det här dunkande hettan. Alltså man känner sig så liten i naturen. Skulle det bara explodera här och komma lava så är man ju ingenting. Vi ger oss ut på vägarna med siktet inställt på saltsjön Lake Asale. För att ta oss dit behöver vi åka igenom vackra områden med fruktansvärda vägar. Här får ni se oss njuta av det som kallas för en afrikansk massage. I flera timmar studsar vi framåt i snigelfart. Men trots vår försiktighet vinner väglaget kampen mot jeepen. Resan fortsätter genom en uttorkad sjö, framimproviserade landsvägar och sen tjock sand. Här stötte vi på några grabbar som hade riktigt tur att vi körde förbi. De var helt strandsatta med sin tuk-tuk som de hade försökt köra genom öknen. Vi fick hjälpa dem vid flera tillfällen, men till slut kom de iväg. Ja, efter många om och men når vi äntligen läger nummer 2, som tror det eller ej kanske var ännu lyxigare än det förra. Tror vi är framme vid nästa hotell. Det är så här lyxigt vi ska bo. Hej. Här ska vi sova i natt. This one is our second base camp, 1,000 staff hotel. But this one is unique compared with the first night because we have VIP beds over here. Yes. We are going to use that one. This one is really 1,000 star hotel. We will stay here until like around 20-30 minutes and then drive to going to the Lake Asale for sunrise. Sorry, for sunset. And also we have time to go to swim on the natural swimming pool. Ja, som Tesfa sa, nu ska vi äntligen ut till dagens slutmål, Saltsjön Lake Asale. Ja, mitt fina solskydd. Just nu har vi åker igenom saltöknen, Saltsjön och ska... We're going to a swimming pool? Swimming pool, yeah. The small one swimming pool. It's salty one but we have a water to clean the salt from nearby. Tesfa förtydligar lite och säger att han har hittat ett hål i saltlagret som man kan bada i. How warm is the water? It's a little bit warm because of the heat. Yeah. But not from the ground, just because of the heat. All right, so you won't get burned. No. Oh. By the way, everything is called around here Asale because, you know, Asale means it's a far language that means salt. Oh, yeah. All the stuff here, they are salt. There is a mountain, look. Right there, it looks like a red one, but it's salty one. Really? Yeah, it's really salt. Everything like 50 kilometers square. Dags att spana in poolen som det pratas om. Inte vad jag ska förvänta mig. Det ser jävligt coolt ut. Ska vi se. Oj. Ja, det är inte så farligt. Det ser riktigt häftigt ut. Jag måste testa. Jävlar vad man flyter! He's burning. Wow! Are you cooking? No, I said you float like crazy. Alltså jag flyter, det är som döda havet. Nice. God temperatur också även om det är varmt ute. Wow, it's better temperature. I feel like this is really relaxing with the beautiful atmosphere here. Riktigt fridfullt att bada där i alltså. Jag tror det har med att utsikten är så härlig. Det är bara platt
och vitt så långt ögat kan nå. Och så sitter man där och flyter asgött i det här jätterena, klara vattnet. Som typ botten ser typ grön ut på något härligt sätt. Ja, riktigt häftigt här. Och så ska vi bara torka, så blir det dags för en riktigt fet solnedgång. När vi kör tillbaka får vi njuta av den häftiga spegeleffekten som kan ske när marken här täcks av ett tunt lager vatten. Det ser nästan ut som att man kör mitt i havet. Och vid vissa tillfällen kan man knappt se skillnad på himmel och mark. Dagen efter ringer klockan vid 04:45. Vi har återigen klarat oss genom en stekhet afarnatt. Vi lämnar paradiset nu. Det var ganska mysigt att sova där egentligen, men det var vad varmt det. Man vaknar och så känns det som att man har bastat och så har det varit socker i ångorna typ. Riktigt klibbigt. Med jättevacker stjärnhimmel och bra förutsättningar annars. Vi är uppe tidigt, klockan är 5:30. Vi ska mot den här öknen med massa häftiga färger på grund av olika mineraler. Och vi ska åka samma väg som igår, så vi ska köra till Saltsjön och bara åka rätt igenom den. Ready for the heat? No. Ja, det är varmt som fan redan, klockan är typ 8 eller någonting. Ready guys? Insmord. Look out, Vatten och så har jag med mig något att ha runt huvudet. Vi ska gå typ i en halvtimme för att komma till platsen. Vi ska utforska alla mineraler och häftiga färger här i Danakil Depression. Do you got water? Full one? Full Ja, one? viktigt med vatten. Okay. Let's go. Alltså marken är så speciell här. Det ser ut som typ krokodilskydd, alltså krokodilrustning. Och sen är det alla de här färgerna och saltet som är samlat. Det är verkligen en unik plats. Nu känns det verkligen bokstavligen som att man är på en annan planet, bara för att omgivningen ser så sjukt utomjordlig ut. Något som är riktigt slående här är hur snabbt eller hur ofta färgerna och naturen bara ändrar om. Ena stunden går man igenom något slags vitt typ saltfält och sen blir det rosa och sen blir det jättetaggigt och någon annan färg. Det känns som att vi är på Mars typ. Och sen kommer här bara någon röd typ ökenaktig grej. Att vi rest till Mars är nog den bästa liknelsen jag kan komma på för hur det är att gå runt här. Dalol är världens varmaste plats sett till snitttemperatur. Hettan kanske toppar på runt 50 grader istället för 60 plus som det kan bli i andra klassiskt stekheta platser som Sahara och Death Valley. Skillnaden är dock att Dalol förblir riktigt varmt även på natten och vintern, vilket drar upp snittet rejält. Och så värmer mig och svettas som fan. Det bara rinner svett från mitt ansikte. Hela förklaringen till att Dalol ser ut som det gör är egentligen en kombination av vulkanisk aktivitet och en extrem mineralhalt i marken.
När superhett surt vatten pressas upp under jorden tar det med sig svavel, järn, salt och massa andra mineraler. Och när allt det här reagerar med syre och sol så får vi de här galna färgerna. Det ser helt otroligt ut. De här små... Det är typ som infinity-pooler som bara ligger efter varandra. Jag tycker det ser helt sjukt ut. Här snackar vi att vara på en annan planet. Herregud. Dalol och hela Danakil Depression är en av få platser där verkligheten är 100 gånger fetare än bilderna man har sett i förväg. Nöjd och svettig återvände jag till bilen. Riktigt hett. Det ska bli att komma tillbaka till en AC-bil. Då åker vi härifrån. Alltså det är ingen temperatur som man inte har varit med om. 41 grader var det typ. Med solen och alla mineraler och att vi är så nära ekvatorn gör att det blir lite annorlunda än att ligga på en grekisk strand och det är 40 grader. Men gött är det. Jävligt vackert och coolt. I nästa avsnitt åker jag till Tigray, regionen som stod i centrum för det brutala inbördeskriget som pågick mellan 2020 och 2022. Amnesty International is calling it a horrific tragedy. Scores and possibly hundreds of civilians have been stabbed and hacked to death. Vissa källor uppskattar att uppemot 600 000 människor dog på bara 2 år, samtidigt som svält, massakrer och systematiska övergrepp pågick. Ändå är det förvånansvärt få som ens hört talas om kriget. Och det är därför berättelserna från folket i Tigray är så oerhört värdefulla. It was not conflict. It is totally a genocidal war. Every people house, they knocked and they found a young people and they should even ill their children. People gathered here to defend this church. 1,500 were killed, so that's how the massacre happened. Även om såren från kriget fortfarande är öppna är stora delar av Tigray nu säkra. Vilket innebär att jag också kan besöka turistmål som de svårtillgängliga kyrkorna i bergen. Dessa uråldriga kyrkor blickar ut över Tigrays fantastiska natur och är bara tillgängliga genom riskabel bergsklättring. Och i städerna får jag ta del av kulturen och kanske den vackraste religiösa ceremonin jag någonsin har sett. Wow. Jag vet knappt vad jag ska säga. Vilken resupplevelse. Stort tack till alla som har kollat.